ska man alltså kalla, ja, kalla för. Så pepparkakshuvuden. Hallå där hemma, välkomna hit till oss. Det är en djungel där ute. Hundratals tv-kanaler och ännu fler tv-program. Vi har gjort det till vårt uppdrag att varje vecka guida er genom några av de här programmen här i tv-krönikan. Jag heter som vanligt Paul Hauka och mina bisittare den här veckan är Julia Skott. Jag heter som vanligt Julia Skott. Ja, som vanligt. Och du är journalist och tv-bloggare. Mm. Och så är det Måns Nathanaelson som är skådespelare, högaktuell i Karatefylla, säsong 2. Ja, precis. Bra jobbat. Ja, tack. Och det är Ida Kjellin, också journalist och tv-bloggare. Ja. Mm. Som dessutom är nyss hemkommen från Indien. Ja. Efter en 29 timmar lång flight. Det är därför hon ser ut som en pepparkaka. Det är därför som jag är så otroligt seg också. Men jag ska försöka hålla mig på toppar. Jag tänkte göra en sån himla bra ingång där när du sa så här, vi ska guida er i tv-djungeln, så skulle jag bara... Så skulle du säga en annan som varit i djungeln. Men du har verkligen suttit i djungeln vid vattnet, ja, med... Ja. Utan tv i 2,5 veckor. Åh, hur klarar man det? Åh, det gick så bra så, kan jag säga. iPhone. Nej, jag lämnade telefonen hemma, men sen så kände jag mig lite ansvarig med tanke på det här uppdraget och att du mejlade uppfordrande. Åh, då kan vi prata om indisk tv. Ja, så på planet hem så försökte jag se så mycket Bollywood-filmer som möjligt. Ni ska veta det, indisk tv är väldigt speciell. Jag gillar indiska nyheter och jag fastnade för det när det var den här terrorattacken, det här kidnappningsdramat på det här hotellet för en massa år sedan. Och då hittade jag indiska CNN i mobilen som jag satt och följde. Då var det en reporter som i princip kliver in i huset i direktsändning i det här brinnande med kidnappningsdrama. Och sen börjar dansa. Ja, och sen ser man i direktsändning hur lik dras ut. Och det är helt annan etik som här. Det som är lite deprimerande är ju hur himla mycket reklam det är för hudblekning i indisk tv. Alltså när hudblekningskrämer, att man visar så här att du är mycket mer attraktiv om du är mycket ljusare, och så har man så här mer eller mindre giftiga krämer som man ska kladda på ansiktet för att bli vitare. Kanske några av dem du behöver? Jag skulle faktiskt vilja göra det. Det är lite för brunt. Här uppe i norr. Hörrni, nu ska vi lämna Indien. Det går inte att få tag på indiska CNN, så det är inte någon idé att ringa kundtjänst där om ni vill ha det. Men vi har ett fulladdat program som hjälper er och guidar er genom lite andra spännande saker i tv-utbudet. Då handlar det om matlagning i tv som har blivit industri, och vi kollar på Masterchef i olika varianter. Och här är serien som kretsar kring alkohol och fylla. Och på tjejernas begäran gör vi testet som visar att allting i tv handlar om oss män. Problem med klippen. Mm. Måns Nathanaelson, ja. Vi känner igen dig från Beck och inte minst Rederiet. Jag tänkte vi kan väl prata om det lite senare. Du kanske vill släppa den karaktären. Det var ju så du slog igenom en gång. Jag släppte den för rätt många år sedan, men jag förstår att... Men jag gör det inte. Nej, det är en annan... Och jag arbetar för att Rederiet faktiskt ska komma tillbaka i nya avsnitt, och det kommer det säkert också förr eller senare. Men nu är det Karatefylla som gäller. Mm. En svensk dramaproduktion på TV6. Det måste vara första gången i historien som den kanalen gör något... Hur förklarar du konceptet Karatefylla? Det är ett humorprogram, kan man säga. Det är det är lite sketchbaserat, fast det är också lite längre historia i programmet. Det handlar väl om situationerna som kretsar kring liksom alkoholsituationer, kan man väl säga. Det är liksom fylla, visst, men det är också så där festsituationer som uppkommer kring nyår och midsommar och alla möjliga. För er som inte har sett programmet än på TV6, så kommer här ett smakprov. Nej. Du har haft oslut då? Tyckte jag var för mes. Ja, det är det. Va? Ja, men du velar för mycket. Det gör jag inte. Gör du inte? Nej. Är du säker? Ja, men du ser, nu gör du det igen. Ja, men... Visa lite stake för fan. Förlåt. Och be inte om ursäkt. Tjejer gillar tuffa killar. Så måste bli lite mer dominant. Bestämd. Annars kommer du aldrig få ligga. Ja, jag ska försöka. Tjoda. Okej, nej, du, okej. Du, vet du vad? Den här kan du ta och stoppa upp i fittan. Gud, vad dominant du är. Du, jag slutar snart. Ska du vilja följa med hem och knulla? Ja. Nej, för det kan du ta och göra själv. Biatch. Mitt
gud, det här är jätteroligt. Karatefylla. TV6 är ju en manlig kanal, men det verkar gå hem även hos alltså, jag måste säga att det är roligt, för jag tyckte det var roligare att Ida fick någon slags anfall. Han sa fitta. Ja. Tänk att det kan vara så enkelt att få folk att skratta. Ja, jo. Jag hoppas ju det. Eller, vi är ju väldigt kul i alla fall. Och, ja. Hur skriver man manus till det här? Ja, med dator och tangenter. Men det är ju, nej, men framförallt så är det två stycken killar som är upphovsmännen som är Alexander Kantsjö och Daniel Ottosson som har kommit med liksom grundgrejen. Så jag sa, är det ett gäng, några fler manusförfattare och de alla tillsammans? Får jag fråga en grej? För att jag kan känna att sådana här program bygger ju lite på den liksom obehagspinsamhetskänslan hos tittaren. Ja. Alltså lite det här, oh, det här var odävligt pinsamt. Ja. Hur är det när man spelar in? Känner ni då så här, ni står där och bara... Det märkliga är alltså att när man läser ett nytt manus, en ny avsnitt, så kan man ibland känna så här, oh shit, fan, det här kommer bli jobbigt att spela in. Eller det är någon sån här grej. Men så bara, så är det inte. Det är inte så jobbigt liksom. Och det, framförallt så blir det, ser det mycket... Det blir inte lika jobbigt att se det som att läsa det nästan. Mm. För då man fantiserar mycket mer. Går ni loss och improviserar mycket? Inte jättemycket, men det finns ju stunder där det är så där, liksom, man får lite fria händer. Men annars är det ganska kontrollerade repliker och sånt. Alla finns ju där. Liksom. Mm. Ni verkar gå igång på det här. Nej, jag vet inte, jag tyckte det där lilla var ganska kul. Det här är från säsong 1 då också, i första avsnittet. Vad är det nya i andra säsongen som går nu? Vi har lite nya tema. Varje program har ju liksom ett tema. Första säsongen så hade vi ju liksom Gotland, Stockholmsveckan där, och vi hade midsommarafton, och vad hade vi mer? Det här var från AV firmafest avsnittet och ja, men det, och nu har vi till exempel nya, så första avsnittet som gick nu då, hade vi nyårsafton, och vi kommer ha, ja, vi hade hemmafest. Åre ska vi till nästa vecka. Eller det blir svårt att göra en tredje säsong eftersom ni avverkar alla. Ja, men det är en tredje säsong med tjejer, så tjejer får vara lite smutsiga i mun och pinsamma. Och det är ganska mycket så redan faktiskt. Ja. Så okay. Det är ganska 50-50 faktiskt. Det är lite roligt alltså, om man så här, alltså just när man ska så här, pitcha någonting, man ska förklara så här, när man är ett program med situationer som uppstår med alkohol, det låter lite som så här, ett UR-program, ja. Eller så här, varnings- och alkoholinspektionen. Ja. Men det här är mer för att glorifiera. Nej, ja, precis. Nej, men nej, alltså det är sjukt att det blir inte det. Jag kan tycka att det nästan blir tvärtom, att man blir lite så här, alltså visst, i vissa situationer känner man igen sig, man har varit riktigt packad någon gång eller något sånt där. Det, visst, men det är inte så att man känner sig, nu, ja, det där vill jag vara med om. Det är ändå liksom väldigt mycket grejer, men det är ändå så relativt städat för att handla om alkohol. Det är ganska många så här, alltså sketcher som är så här lågmälda men blir absurda för att det bara fortsätter. Som det var något av de här klippen när den här killen som med så många omskrivningar som möjligt ska försöka förklara för sin tjej att hon är slapp. Och alltså i underlivet, i fittan. Och det är också så att det är liksom, det är väldigt väldigt lågmält, men det bara fortsätter och fortsätter. Så det är inte sån här liksom den här explosiva så här Jackass alkohol. Nej. Det, alltså, det är ju situationsbaserad humor liksom. Och du gör karaktären Glenn. Ja, bland annat. Som, ja. Som är göteborgare? Nej, man kan lätt tro det. Men nej, det är ju... Alltså det är ju en snubbe som är lite där The Game-snubben. Jag tänkte precis säga liksom, det. Det känns precis som The Game där, att man ska dominera, ja, och man ska negga. Ja, men det är mycket sådär mellan de två. Det är Ken och Glenn, det finns fyra fasta... fem fasta karaktärer. Det finns fem fasta karaktärer ungefär så som det är nu, och det är Ken och Glenn, och det är Rebecca och Anna, och sen så är det Freddan liksom, som Ken och Glenn. Okej, jag ska så gå hem och titta på det här. Ja. Men det känns också som att Glenn är egentligen så här halsduksnubben. Man behöver inte veta något mer än det heller. Liksom. Säger fröken halsduk. Vad innebär det då? Halsduk? Scarfs? Nej, men, eller vad? Ja, men den här scarfsnubben som bara, scarfs. Mm. Ja, men han har alltid teorier om saker och ting. Men också, han hänger inte in sin halsduk. Nej. Han går på AV och hänger inte. Men det säger man ju, det är game också, man ska pikocka genom att ha något pråligt på sig. Ja, vill ni kolla in mer av det här i alla fall, så går Karatefylla på TV6. Nu ska vi byta ämne totalt. Matlagning är någonting som har funnits med i TV-sändes barndom. Någonstans på 30-talet i USA så började man stå och steka i direktsändning. De senaste åren så har matlagningen gått över till att bli olika format. Och de här exporteras världen över. Ett av exemplen är Masterchef. We picked you because we saw individuals with a real desire to change their life. This is what MasterChef's all about. This is MasterChef Australia. You have to earn
the right to cook in this kitchen, and earn it you will. Great skill, passion and creativity. They went from amateurs to extraordinary chefs. I love it. Now they must take what they've learnt and turn it into faultless food. Don't really know where you're going with this, but I am rapidly falling in love with it. From culinary classics. It's so well composed. It's like a symphony. Laxen, fin balans i sättet att hantera den i stekningen. Däremot kan jag känna att det är rätt mycket saffran. Det kanske tar över smaken lite. Ja, jag får brottas lite mer än det. Det är inte så jag vill ha mer. Nej. Vilket är ett litet minus. Fan, jag är inte van att använda saffran. Tråkigt att det blir för mycket. Ida sa det till mig här under klippet, att format, man kanske ska förklara vad det är. Och det är alltså någon form av instruktionsbok, en liten mall för ett program som man sen kan exportera till olika länder och göra i lokala varianter. Ja, men det finns ändå skillnader mellan de här. Ja, det gör. Åh, jag brinner för MasterChef. Jag ser alla versioner som finns. Och min favorit är då det som vi såg först i det här klippet, vilket är den australiensiska versionen. Och det är ganska stor skillnad mellan dem. Och det som man märker skillnaden, det är domarna slash programledarna. Och där kör man otroligt olika stil. Mm-hmm. I australiensiska så är de är väldigt sympatiska, de är trevliga, det är konstruktiv kritik, absolut kritik av mat, men det är ändå konstruktivt, de försöker hjälpa till. I USA är det som någon slags psykisk terror. Det ska spottas ut och det ska slängas tallrikar och det ska förnedras. Och i Sverige kör man någon lite mellan. Eller importerat en engelsman. Det är ju Gordon Ramsay som är med i amerikanska. Ja, han är så sjukt otrevlig så jag blir helt provocerad. Och grejen är att det är lite mer att man ska tycka att det är kul att titta på när de säger taskiga kommentarer. Men faktum är att det australiensiska är bäst där de är trevliga. Lätt den bästa versionen eller formatet av, ja, men det är väl också, det är väl också lite det här som många såna här program, att egentligen det som gör mest ont är ju när någon som generellt är snäll säger jag är mycket besviken på dig. Mm. Jag kan tänka mig att man verkligen blir förälder. Ja, men jag kan tänka mig att man blir väldigt stressad av Gordon Ramsay, men han skriker på allt och alla situationer och allt det äckligaste någonsin. Ja, alltså, det är som Stockholmssyndromet. Ser lite låg ut när vi pratar om det här, men vilka varianter av MasterChef följer du? Jag har ju sett Sveriges mästerkock där några avsnitt. Och jag tycker det är jättekul att se. Alltså. Det är roligt när de ska skapa drama där. Det var någon kvällstidning där de skrev att paniken när det inte fanns kött bland ingredienser. Men så här, du ska laga mat, du borde kunna laga. Jag får ta det med David Lillemäge i nästa program. Men jag tycker att det är mer, alltså jag blir mer indragen i det än i Idol till exempel. Jag tycker det är mycket roligare att kolla på. För det känns som att de brinner så sjukt mycket för sin mat. Och det påverkar dem så djupt på så många plan. Så det blir så här, jag tycker det är väldigt bra tv så att säga. Det som är lite tråkigt med Sverige är att de är inte så himla bra på att laga mat, faktiskt. Inte det amerikanska heller. Men i australiensiska är de verkligen bra och de blir bättre och bättre hela tiden. För där kör man varje dag, hela veckan. Och då är en av dagarna är masterclass och då så lär de sig göra saker så att de blir verkligen toppkockar i slutet. Och det är så hög budget så det är helt sinnessjukt. De får åka till New York och laga mat i Dalai Lama. Eller så, alltså det är sjukt mäktigt och jag sitter här och blir helt svettig när jag pratar om det. Jag tycker det är så bra. Julia, du som också brukar ha mycket åsikter om program, vilken version väljer du? Nej, alltså jag vet inte, jag tröttnade efter det. Jag tittade ett tag på mycket så här matlagningsprogram, förstår vad det är, så här Gordon Ramsays olika varianter. Och sen du tycker det är för lite trash? Nej. Du bara, alltså, vad är de hårdande personerna? Jag vill se någon som hårdar vetemjöl, det tycker jag. Nej, är kul. Jag tror att mitt problem med matgrejen är att det är så svårt att avgöra hur du har gått. Alltså du kan någonting som ser jävligt snyggt ut och sen är kockarna bara så här, det är för mycket saffran. Men det är det som är så otroligt kul. Hur kan den här idén bli en succé på tv när man själv inte kan avgöra hur maten smakar? Men folk diskuterar hela tiden vilken som är den bästa kocken. Men vilken tittare har någon aning om? Men är inte halva grejen då utseendet med mat? Hur aptitligt det ser det ut? De lägger ner väldigt mycket krut på att fota det sjukt snyggt. Det är ju sådana dyra produktioner här så att det är helt sanslöst. Det är för övrigt ett tips, ett väldigt roligt avsnitt av Penn & Teller's Bullshit.
där de har någon som jobbar med scenografi och props som bygger lyxig mat som de beskriver på ett lyxigt sätt av liksom burkmat och gammal sås och färg som just ser ut som sån här restaurangmat. Brukar ni laga maten efteråt som ni ser på TV? Jag och två kompisar har ju då en Masterchef-grupp där vi har så här printat ut namnskylt. Ja, där det står så här, där är Masterchef och så Ida och sen så är det Daniel och Sofie som är med här också. Så träffas vi och gör sjukt avancerad mat. Senaste gången så gjorde vi så här terökt forell och så blåbär. Och sen så har vi spelat in också så att vi gör såna här nonchalanta intro-grejerna. Jag så här bollar med äpplen och så här gör så. Ljuger hon? Alltså vi har förkläderna och allting. Det skulle verkligen kunna vara sant. Jag börjar misstänka att det nästan är det. Det finns ju mycket merchandise jag sett utomlands med den här Masterchef-loggan som verkar vara likadan. Ja, men precis. Nu är jag gjort hemgjorda skyltar. Du kan ju säkert köpa officiell merchandise också. Lagar ni maten från de här programmen? Nej. Eller matlagning överlag? Nej. Alltså jag gillar ju att laga avancerad mat, men jag känner lite det här att... Jag kan tänka mig att det är också lite ungefär som om man har lagat mat hela dagen så blir man inte så hungrig. Vissa program man tittar på blir man jättehungrig. Och andra program när det är så just där de så här slänger saker och David Ramsey förklarar så här: jag skulle kräkas hellre när jag äter det här. Och det finns ju en sak som då är lite intressant med det här, och det är ju att många gånger så är det ju kvinnan som har fått ta hand om matlagningen hemma och nu och kanske det håller på förändrat. Ja, men när det väl kommer till mästerkockarna, i alla fall i TV, så är det män. Ja, men det är otroligt män. Man har varit ganska kritisk mot det också. Det har gjorts listor, det finns ju en sensationellt bra sammanslut som heter Rättviseförmedlingen som har gjort en jättelång lista på förslag på kockar som skulle kunna vara med i Sveriges mästerkock. Till exempel. Och det är men gillar inte. Vi pratade om det för några veckor sedan också, just de här baktårt- och cupcake-programmen. Där det också är väldigt mycket män, trots att verkligen bakning, gullebakning, tårtbakning och tårtdekoration traditionellt är kvinnlig. Men det är som alltid, det är hästtjejer och sen så är det proffsryttarna ändå män. Och det här leder oss faktiskt in på Julias spaning den här veckan. Jag vill säga min spaning. Zappning. Min zappning. Jag tänkte att vi skulle prata lite om, det här är en så här mycket generell bredspaning, vi ska prata om Bechdel-testet. Nu får du förklara. Som väldigt många tror jag har sett på internet de senaste veckorna runt Oscarsgalan, därför att då kom en ny video som gick igenom då Oscarsfilmen. Bechdel-testet handlar om, det är från en serie som heter Dykes to Watch Out For. Det bygger på några enkla premisser. Och det handlar ursprungligen om film, men det går att applicera även på TV. Finns det två kvinnor med namn som pratar med varandra om någonting annat än en man. Det är så enkelt. Och man tycker att så här, det här borde inte vara så svårt att... Och det här ska man vara tydlig med att det här är inte en fråga om kvalitet. Alltså är det en bra film eller är det en bra tv-serie? Utan det handlar bara om så här, finns det någon form av liksom, kvinnlig närvaro? Och det som är intressant är att det finns ju väldigt många tv-serier som kanske har en kvinnlig huvudroll. Ja. Som New Girl som vi har pratat om. Men det finns ändå kopplingar till män. Vi kan väl kolla på det här lilla klippet som förklarar hur allting funkar. The Bechdel test, or the Mo movie measure, is a type of litmus test to assess the presence of women in movies. It originated from Alison Bechdel's comic, Dykes to Watch Out For, in 1985. Here's how it works. A movie just has to pass these three simple questions. The first, are there two or more women in it who have names? The second, do they talk to each other? And the third, do they talk to each other about something other than a man? It's quite extraordinary, actually, how many movies don't pass this test, because it's not even a sign of whether it's a feminist movie or whether it's a good movie, just that there's female presence in it and that they actually are engaging about things other than men. To prove that this is actually a systemic problem and not just a few movies here and there, I'm going to show you a couple films that don't pass the test. En av alla de duktiga personer som sitter på YouTube alltså skapar små klipp och förklarar. Helt fantastisk. Hon Anita som vi såg här, hon har alltså den här sajten Feminist Frequency och hon gör regelbundet såna här filmer om populärkultur, både tv och film. Och jag kan verkligen uppmana alla att gå in och titta. Finns det några exempel då på program eller filmer
Alltså, som passerar testet. Om vi pratar om program, och får godkänt. Vi har försökt gå igenom såna här listor. Och det är intressant därför att det varierar väldigt mycket. Det, som sagt, det är absolut inget mått på kvalitet. Det finns väldigt många enormt bra tv-serier som passerar. Alltså, det här också beror lite på hur man tänker. Till exempel Sex and the City. De pratar väldigt, väldigt mycket om män. Men de pratar även om andra saker. De pratar om barn och de pratar om karriär. Så det passerar. Samtidigt som jag tror väldigt... Det är okej alltså? Ja, men samtidigt så här... Vissa skulle tycka... Jag tror inte filmen självklart... passerar däremot. Eller den passerar typ knappt, Sex and the City filmen. Men det kan man tänka till exempel så här, saker vi har pratat om i alla våra samtal. Till exempel New Girl. Alltså, du har en huvudperson som är kvinna, programmet heter som hon, men det passerar inte. Därför att hon har en kvinnlig bästa kompis som dyker upp lite då, och då pratar de bara om killar. Mm-hmm. Så idealet skulle alltså vara kvinnor som är lesbiska och bara pratar om andra kvinnor? Nej, därför att jag har gjort ett litet tillägg till det här. Så till exempel L-word skulle jag tycka är mycket inte passerar, därför att det man pratar om då är relationer. Du har alltså gjort ett tillägg till testet? Ja, nej, men för att egen klausul. Ja. Nej, men för att om man tänker lesbiska filmer eller tv-serier, så fortfarande så att om det enda de pratar om är relationer, alltså en så här klassisk liksom kvinnlig, så här, vi pratar bara om kärlek och relationer, så tycker jag att då passerar det fortfarande inte riktigt. Ledande fråga, men passerar karatefylla? Det roliga där är att killarna pratar ju väldigt mycket om tjejer. Men jag har faktiskt inte sett tillräckligt mycket, tror jag, för att kunna... Jag tror att det gör det faktiskt. Vi har ju väldigt många, vi är ju fem killar och fem tjejer i ensemblen, och väldigt många scener är faktiskt där tjejer pratar om någonting annat än killar. Och det här, men jag kollar väldigt mycket på trailers för nya tv-serier, och där kan man se väldigt snabbt om de kommer klara testet eller inte faktiskt. Och det är så många trailers som det är bara män som pratar, och tjejer syns men får inte säga någonting. De är någonting. Bara snygga. Ja, men det som är de för lack till exempel, man ser Dustin Hoffman och man ser alla andra. Det finns bilder på kvinnor och de gör så här. Och det är det. Och man ser på Falling Skies och det är män och så är det kvinnor som... Då Ida, kan vi fundera på om din sappning den här veckan, om den skulle passera testet. Det kan vi tänka på. Ja. Berätta. Det är Game of Thrones, som är en fantasy-serie som har börjat gå på SVT, som har blivit en gigantisk succé i hela världen, som bygger på en romansvit av författaren George R.R. Martin, eller R.R. Martin, eller man ska säga. George R.R. Martin. För er som inte har koll på det här så har vi naturligtvis ett klipp. Three great men, a king, a priest, and a rich man. Between them stands a common sellsword. Each great man bids the sellsword kill the other two. Who lives, who dies. Power resides where men believe it resides. It's a trick, a shadow on the wall. And a very small man can cast a very large shadow. You're fighting to overthrow a king. Killing you would send your brother a message. You might find it difficult to rule over millions who want you dead. I am Daenerys Stormborn, and I will take what is mine with fire and blood. Anyone can be killed. I understand the way this game is played. Alltså, hypade serien Game of Thrones, vars andra säsong går på Kanal Plus, Julia, alltså, det var så går igång på det här. När den här trailern kom och så här, hela TV-nöds internet bara... För att, ungefär sådär. I alla fall, så här, det handlar alltså om, det är en maktkamp om järntronen. För det här handlar om ett kungadöme, eller man ska säga ett rike som heter Westeros. Och här vill jag ta tillfället i akt att be alla journalister här ute att inte ställa frågan till författaren. Do you know there is a Swedish town called Westeros? It's almost like Westeros, vilket jag läst på 100. För det finns ingen koppling whatsoever. Nej, det gör ju inte det, och varför skulle det finnas det? Men det handlar i alla fall om ett antal, så finns det massa småriken där, och alla släkter kämpar om att få sitta på den här järntronen. Så att det har ibland kallats för att det är ett Sopranos i medeltida
miljö för att det är fantasy, det är liksom lite odöda, det är lite drakar och så, men framförallt kul att du, är det faktiskt du nämner ju Sopranos, för det är ju en av HBOs allra största succéer. Den här har rullat nu senaste året, Game of Thrones. Jag pratade med sångaren Gavin DeGraw här om veckan och det var en trevlig diskussion tills han började plugga den här serien. Och det är ungefär som när Julia försöker förklara någonting för mig, att man ska se något. Och till slut så känner man, okej, nu är det så mycket detaljer så att, ja, alltså han, han var besatt av det här. Det är också en intressant jämförelse. Besatt. Om man jämför Sopranos och Game of Thrones, att det är så här, det nuppas utan bara helvete. Ja, men och klipps huvuden. Ja, men vi har ju pratat om det här förut, mycket kabelkanalen tar tillfället i akt att eller kabelkanalen visar tar tillfället i akt att visa väldigt mycket sex och den här, först ska jag säga att Game of Thrones har blivit extremt hyllad både av kritiker och av tittare. Det har liksom blivit superkult fenomen både böckerna och den här serien och väldigt vunnit jättemycket priser, framförallt kanske Peter Dinklage som vi såg där som spelar Tyrion som är den kortväxta kungaättlingen då. Men alltså jag måste bara säga, första avsnittet, det är så tröttsamt. Ja, vi vill att folk ska börja titta på det här. Så att det är så sjukt mycket sex, det är av någon konstig anledning jävligt mycket doggy style just faktiskt. Märkligt det är för att man inte ska behöva klippa fram och tillbaka mellan ansikten. Det duschas på med glada horor som bara så här springer. Så, här, så, så bara, vi ska alltså hoppa första säsongen och hoppa tiden direkt på andra säsongen? Eller? Andra avsnittet, fast det knullas väl lika mycket där. Du har börjat följa det här? Jag har sett första avsnittet av första säsongen. Jag har inte liksom, jag har precis avslutat The Wire på DVD. Var du ligger efter? Ja, jag vet. Jag vet. Därför men... The Wire också ser det som definitivt inte klarar Bechdel-testet. Okej, okay. All right. Rederiet då? Klarar det? Testen? Det borde jag gjort. Game of Thrones är en sån stor sak så att jag tycker att alla ska ta och kolla upp det här på SVT i alla fall. Säsong 2 drar igång på Kanal Plus här lite senare under våren. Hur mycket pengar ska du ha för att sälja upp i rederiet the remake eller the continuation det... eller bara vara med i färgen. Vore inte väldigt kul och du har vuxit upp. Var du Reidar Dahléns son barn, eller var du barnbarn till och med? Ja, oh, shit. Hur gammal var du då? Ja, jag var ju alltså när jag slutade var jag typ 20. Så det är bara några år sedan. Nej men det var med tillräckligt mycket pengar så kan vi övertala Måns. Jag tror fan inte det. Tack för att du var här i alla fall. Tack till Julia, tack till Ida. Vi ses igen nästa vecka. Samma tid, samma kanal som du brukar heta på TV-språk. Och fram tills dess så får ni gärna hålla kontakten med oss på Twitter. Twittrar du? Jag har börjat lite grann. Då addar vi dig också. Tack för att ni tittade. Ha en riktigt bra vecka. Hej då!